Tjena allihopa, välkomna tillbaka till en ny video här på andra kanalen. Välkomna tillbaka till Death Stranding del 4 utav det här otroligt hypade spelet. Än så länge har det väl varit ganska nice, alltså det är ett väldigt vackert spel. Lite annorlunda kanske vad man är van vid, men jag tycker om det än så länge. Så vi är tvungna att ta en dusch här. Vi får se vad som händer härnäst. Okej, nu ska de pröva vår duschvakten. För att kolla hur vår kroppsvätska påverkar BTs. Alltså utomjordingarna. Varför fick man kolla här? Vad? Wow! Processing fluids. Alltså jag vet inte om de kommer komma fram till något sjukt med alla de här testerna med okej. Okay. Should the opportunity arise, try using okay. I'm curious to see how they react. Alltså, försök använda det på en BT, ska kasta det på en utomjording eller? Förlåt. There was an old research paper detailing the effects of bodily fluids from individuals like us on BTs. It is only by recovering these materials that we can unearth the knowledge of the past. Not just the Death Stranding, but also the mystery of your body's unique properties and even our doom's affliction. Okay, so there may well be hope for humanity. Sam, I have no interest in rebuilding America. The boy and ask Sia. I want to recover the past. It's almost time. Dags för vad? After you make your connections and nothing happens, then what? I said, then what? Han försvann där efter nedräkningen. Så han vill kolla hur utomjordingarna, eller vad det nu är, reagerar på våra kroppsvätskor. Sam. Sorry to bother you like taking a break, but I figured you'd want to hear this. Ah, det är det ju. Oh, maybe it'll help det kommer funka som en granat, typ. We received a number of messages addressed to you. Not taken a look myself, but I gather they're mostly from your clients. You should see if they contain any useful information. Mail can be accessed via your cufflinks, as well as the terminal in your private room. There's something else I'd like to share with you. With the Cairo network, we now have the power to reclaim our past. Data once thought lost forever from every corner of America can be pieced back together from fragmented records. Our archives are still a work in progress, of course. Okay. But so that, as we expand the network and integrate more way stations and cities, we'll be able to recover more and more information. Such as the previous expeditions logs. Okay, so de kommer få tillgång till mer information ju mer och mer vi connectar. Det här är liksom sånt vi vet att. Now we've managed to restore some already, in fact. Och de har lyckats återställa en del information. From a private room terminal or your cufflinks by selecting art. Might make for interesting reading. Okej, okay. Så det vi kan ta och göra. Vi kollar in våra cuffs, kan vi göra det? Nej? Okej, okay, vi vill gå till terminalen. Vi kunde inte kolla in våra handklovar, eller vad man ska säga. Vad är det vi ska göra? Vi ska open menu. Här har vi vår mail. Se om vi fått någon spam-mail eller bara vad det kan vara. Åh, herregud, mycket text. Send the man, our savior. Things are looking up here at the waystation. Det var här vi var och lämnade någonting. And we were all bright and bushtailed when we set ourselves up. 3 years of isolation and loneliness changes anyone's tune. Okej, så de var rädda att gå ut. Bla bla bla. It's still scary out there. All the oxygen we want to help us to deal. Okej, de vill ha hjälp att hur man ska hantera BTs, utomjordingar. För de säger, it's still scary out there, all the oxy, alltså all den här läkemedlet i världen kommer inte att hjälpa oss att hantera med mules och inte heller med BTs. Vi bajsar på oss själva varje gång som vi ser den och tappar halva av vår utrustning. En del av mig är fortfarande orolig att vi inte kommer att klara det. Det är därför vi behöver dig visa oss hur det ska gå till. Jag vet inte riktigt vad vi kan få ut av det. Jag tror det bara var, alltså det här är typ bara mail. Jag vet inte, vi kanske inte får några uppdrag från det här.
Tack för att du levererar de här metallerna. Alla på distrocentret uppskattar allting. Dåliga nyheter. Cykeln som du såg utanför, dess batteri är dött. Du måste tanka den om du vill använda den. Only need to do it once though. Okej, så man behöver bara göra det en gång, sen så kommer den laddas av sig självt. Och sen mer dåliga nyheter. Make sure everything that produced gets put to proper use. That's why guys like you are someone who reporters the whole season falls apart. Det finns en kille, okej, George Baton, han som vi fick mejlet av innan, brukade vara en porter som oss. Att han gick och levererade saker. Okej, och nu är han rädd. Okej, det var inget allvarligt. Han var bara... de var important tydligen. Han bara gnällde på att han där var en fegis. Och här har vi lite data. Från förr. Eller det står liksom... Alltså det är väldigt mycket text, jag kommer nog inte läsa allt det här, men... Jag antar att det är gula typ är viktigt. Something in me suspects that Death Stranding may have warped the potential of the passage of time. Så det, han säger att han tror, alltså Hartman, han som pratar när vi är i duschen. Han tror att någonting med Death Stranding, alltså den här jordens undergång då, som de kallar det, har gjort att någonting har ändrats kring deras uppfattning om tiden, liksom. Allting passerar. Så vad what if det här regnet har gett oss en ny superladdad version av den här egenskapen, bla bla bla. Ah, jag syns samma. Bridge Babies, Dead Man. Vi var tydligen bra kompisar med honom. And they call me Dead Man and you used to have a regular little chat back on. Ah, jag syns samma. Och så det här. All the people put out of work by machines. Ja, det står typ vad som händer kanske. Allt folk blev ersatt av maskiner. Tydligen. Och sen så kom det stranding som gjorde att problemen blev ännu större av delivery. Så det fanns här typ inte leveranspersoner. Eller brevbär eller någonting. Allting skedde med drones och maskiner och allting. Delivery Dependence Syndrome. Nu vi har läst tillräckligt. Jag orkar inte läsa mer. Eller? Activity Log, var det här? Nej. Tips. Ja, jag orkar inte läsa allt det här, men här finns massa tips för oss. Sorry att det där tog lång tid, men nu har vi i alla fall fått lite mer kunskap om vad som händer, kanske. Sam, we've received a distress call from the distro center staff. Check the order on the delivery terminal as soon as you're ready. Ja, vi kan lika gärna gå. Vi har ingenting som vi behöver vänta på. Nu börjar mitt batteri ta slut också. Gott med kaffe. Bebisen är igång. Vi avslutade förra videon med att den var i lite problem. Okej, nu får den. Lite flashback till den här. The woman in the mask who's done nothing but lie to me. Och det verkar som att den här bebisens pappa ville ha ut barnet därifrån. Jag antar att vi kommer få reda på mer om det här sen. Vi ska få en ny order här nu. Ska jag vänta, vad händer? Sam. Tjena. Out of curiosity, how's it doing at the moment? Väldigt bra. Before I answer that. Something wrong? When I hook up my BB, I see things. Ah. What kind of things? Like a face, someone I don't know, calling to me. There's this room, too, with other people talking, but I can't make out the words. Lead-through effect. Didn't I warn you about this? You're mistaking the BB's memories for your own. So they're the BB's, you know. Nothing more. Let me explain. A BB is harvested from its steel mother at around 28 weeks and placed in a pod. Efter 28 veckor i magen så hamnas den i den här lådan. The procedure halts its development. Innan den ens är född. But even at 28 weeks,
Its sensory systems have matured enough to process external stimuli. Men den är tillräckligt utvecklad för att klara sig. Of encoding this information into memories, which kept... Okay. So who's the man I saw? Someone from the medical team, maybe? Or a BB technician? Does it matter? Jag tror det är pappan som ser. Circulation for a while now. It's been handled by a lot of people. How should I know which one made an impression? Because you're the expert. No one's an expert. They're your quintessential. We may use them, but we don't. Believe me. I've been trying to. If I find anything. Okay. Så där får vi reda på liksom det är som sagt minnena från BB:n som vi ser där. Jag tror det är pappan som pratar hela tiden. Network diagnostics. Carillion monitoring and holographic systems are nominal. Unfortunately, our printer is offline. I know after all the trouble you went through to bring the materials. Jag fixade deras printer, nu är den borta. The printer needs it to communicate with the chiral network. Mules must have snatched it, caught that portal. Mules, är det de terroristerna? If I'm right, they'll have taken it to their drop site, which is smack dab in the middle of their territory. Don't suppose you'd be up for stealing us our property back? Okej, så jag ska skära tillbaka det som de har snott. Okej, okej. Så nu blir det faktiskt att vi kommer få slåss mot människor här. Vad är det här? Vad är det här för? Det här är något nytt jobb också. Men vi kör det här bara så länge. Heads up, Sam. Distro Center staff's got a favor to ask. Probably best I start from the beginning. This one's on us. We ordered a part a while back, but it never arrived. Okej, det var det här vi... The printer needs it to communicate. Okej, men det här vet vi redan, det här vet vi redan. Mules must have snatched it, caught the porter en route or something. Så vi kör det här, vi hämtar skivorna. Mama's added a watchtower schematic to your PCC. If you don't have it on you, consider fabricating one. Watchtower. Never know when you'll need to recon an area. Ah, okej, så man kan bygga ett watch ett vakttorn för att kolla in. Okej, vi tar det. Bärbaren. Vi har redan massa PCC, så jag tror inte vi behöver mer såna. Ja, vi kör bara. Jag vet inte vad vi behöver. Vi kanske behöver stegar och sånt egentligen, men vi kör bara. De är ett sån här watchtower. Som man kan scouta lite. Här får man inte kissa. Så jag ska hämta den Carol Printer, den kirala skrivaren. Vilket håll är det? Är det ditåt eller? Stämmer. Och jag vet inte, alltså vi har inte direkt så här att vi kan slåss eller någonting. Vi har inga vapen. Ja, den här har vi. Vi kan binda fiender bakifrån. Men vi har inte så mycket mer. Vi kan kissa på dem. Ja. Får vi se vad som är. Vi springer hitåt och kollar. Most mules almost always bring stolen shipments home with them. Find the postbox, steal back the cargo. Okay, de har det i en sån här postbox. But be careful. These guys are armed. If this goes sideways, be ready to fight. Okej, vänta, det står det. Okej, vi kan slåss med fyrkant. Nice. Och vi kan slå, om vi slår dem ofta så blir det mycket mer utslösa. Okej, nice. Så vi kan slåss om vi slår. Se om vi behöver göra det. A strand can be used to quickly and silent render enemies unconscious. Kan vi ska... Så om vi smyger upp på någon... Okej, bra. Här har någon satt ut en stege, det var snällt. Vi kommer ju kanske inte ens behöva använda liksom egna stegar, för folk kan ha satt ut själva. Ska vi se vart... Remember, Sam.
Before you approach the mule drop site, we recommend you use a watchtower to confirm the location of the post box containing our cargo. Okej, okay, vart vill jag ska sätta watchtower då? Nej, jag vill inte bygga en postbox. Nej, jag byggde fel. Jag byggde en postbox. Jag vill bygga ett watchtower. Det här vill jag bygga, det är en lite större. Man kan ju tycka att de borde se om jag sätter ut en sån här. Men har jag. Construction complete. Okej, vart kan jag sätta den då? Här. Ska vi se hur lång tid det här tar. Man kan, som sagt, det känns som att de borde kunna se det här. Now printing. Så det är väl det här de behöver liksom skriva till för att kunna bygga. Då kan de bygga grejer, Carol printers och sånt också. Construction complete. Use options extension. Okej, men kan jag use watchtower. Ska vi se om jag ser någonting. Det är den jag ska till, va? Place marker. Den är bakom där. Där är fiender. Sen ser jag inte så mycket. Jag kanske skulle satt den någon annanstans. Ah, ja. Kan vi komma över den någonstans? Mule drop sites are rarely deserted, so remaining undetected is key. Keep a low profile and move slowly to minimize noise. Alla att de kan vara sån här också, de kanske kan hitta oss. Kan man gå in här? Vi får se. Vi tar reda på det. Lite metals. Vill ju inte bära för mycket egentligen. Okej, här är någon väg. Jag kommer ju så bli upptäckt. För det är till de metals jag ska där. Där är en fiende. Men vi kör. Kanske det är så många fiender här. Där är någon som går. Hoppas det inte är någon här inne. Okej, mule postbox. Vi ska väl ta allting, eller? Carry them back. Okej. Okay. Ja, vi confirmar bara. Jag hoppas vi får med oss allting här nu. Eller? Har vi klarat av det?
Received the Carol printer interface. Är det någonting mer? Oh, vänta, det är den här. Shit. Vi testar det här bara. Så vi får det gjort. Är det någonting mer vi ska ha? Vi kanske inte tog allting. Aha, okej, vi måste ta så här. Att vi väljer grejerna kanske. Vi tar allting. Nu då. Så jag valde allting. Ah, okej. Oh, det här kommer bli för tungt. Ah, vi måste lämna lite grejer. Nej, jag får ta och komma tillbaka snart kanske, för jag måste faktiskt ta och åka också. Så jag kommer få ta och pausa och så kommer jag tillbaka så löser vi resten av uppdraget. Okej, vi är iväg. Det blev ett litet hopp från när vi lastade allting. Okej, nu ska vi försöka så vi inte ramlar. Tills vi kommer iväg. Men ingenting händer egentligen. Vi lyckas bara smyga ut ur lägret. Hur lätt som helst. Du ramlar inte här nu. Du ramlar inte. Okej, bra. Så vi lyckades... Vänta, vi ska ta bort den här. Så vi inte håller den. Vi lyckades smyga ut hur lätt som helst. Tog bara ett tag och liksom... tog ett tag att lasta allting på rätt sätt. Eller så att vi skulle få med oss typ det viktiga. Vi får se, vi kanske glömde något jättebra nu, men jag tänker att så här, typ stegar och sånt kan man alltid tillverka sen. Så det är ingen jättepanik. Om vi typ lämnar det. Vänta, okej, nu kommer det upp så här. En väg som jag har lagt användes av någon annan. Nice! Så folk har använt min väg. Alltså om jag har lagt ut någon stege typ. Okej, jag tror vi får gå in här. Vi ska ner dit, men vi kan inte direkt... Gå ner i jorden bara. Det är lite svårt. Inte ens med all teknologi som finns här nu klarar vi av det. Så vi får se vad som händer. Jag spelar ju in det här. Det fick bli lite avbrott. Jag spelar in det här nu. Dagen efter. Så jag fick avbryta mitt uppdrag. Men jag vet inte. Jag tror inte det är någonting. Om jag har glömt av någonting så vet jag inte. Tack för de här skyltarna som man inte får kissa. Ta en like på. Welcome. Så då kommer vi att ha klarat av ett till uppdrag här nu. Ska se. Tror du bara vad det här vi skulle göra? Make delivery. Deliver requested cargo. Easy. Så nu borde det jag skriver det funka. Eller vad man nu ska kalla det. Time to get that chiral printer in working order. Yes. Sorry to push you through so much trouble, but trust me, it'll be worth it. Gör det själv nästa gång. Excellent. The unit doesn't have a scratch on it. Ja, exakt. Vi lyckades ju inte ramla eller någonting. Så det blev ingen skada på det alls tror jag. Carol Printer, vi lyckades complete, vi får massa likes. 0% skada. 0% skada, vi är proffs. Hur långt var det vi gick? Vi gick en bit. Ja, vi behöver inte kolla på det här. Vänta, okej. Fått lite info om skor. Not too well, I imagine. Conditions being what they are out there. Vi kommer få nya skor. Ruins your day like shoes falling apart while you're on the job. Carry on like that and it's only a matter of time before you injure yourself. I've arranged for boots to be added to your Bridges standard issue, so they ought to fit you fine. Okay. You should always carry an extra pair. But if you forget or run into trouble, you can fabricate another by a terminal. Okay, så man kan göra skor och sånt. Det är ganska nice för jag vet att om en skor går sönder, vänta lite, vad står det här? Jag orkar inte läsa allt det där. Men om en skor går sönder,
så börjar man ta skada när man går. Vilket är helt sjukt. Så det är viktigt att ha med sig ett par extra. As your connection level increases, larger quantities of resources will be made available to you at our facilities. Yes, vi kommer få tillgång till mer material ju längre vi kommer, eller ju mer vi connectar alltihopa. Vi kommer kunna lagra mer material där också. Vad står här? Distribution Center has provided the following new hologram data, macho. Some of this will be shared with Sam. Bla bla bla, vi kan bygga mer grejer. The amount of materials Sam can use to distribute the hologram has been increased. Okej, så allting bara ökas. Det blir liksom så här, vi kan göra mer grejer vid den här distributioncentralen. Det är inte så att jag har gjort så jättemycket grejer än, så vi får se hur... Alltså jag vet inte hur involverad jag kommer bli i allting. Med så här, bygga grejer och sådär. Jag kommer bara försöka göra färdigt storyn. Och så får vi se vad som händer. Vi ska se här. Vi går upp i någonting kanske? Ja, en level upp. Två level upp. Oh, vi har new title. Vi har fått en ny titel. People think of you as a porter who can be relied upon for basic orders. But with time and effort you may one day be recognized as a true legend. Så, okej. Så, Miss Cashless Grade. You have reached Miscellaneous Grade 10. You will now receive more likes. Okej, så vi kommer få mer likes för det. Jag är inte säker på exakt vad det gör, men... Men vi har blivit en handler. Så ju mer, ju högre level vi blir, desto liksom mer respekterade är vi, antar jag. Congratulations, son. Nej, men det här. I understand you now have access to a chiral. Är det här Hartman? Han som pratar i duschen. Since under normal circumstances, such transfers would take hours, if not days, some have speculated that the chiral network might, in essence, be a time machine. That it is transmitting data into the past. Nu pratar om någonting, att det är en tidsmaskin och grejer. Det är... fully grasp the fundamental nature. Ska det handla om tidsresor och sånt? Alltså, det är så himla komplext. Det är så jobbigt. Jag vet inte om jag har hjärnkapaciteten för att orka... Nevertheless, we have decided that the reward, furthermore, as the BTs are linked to the beach, it stands to reason that further study and experimentation, the same could be said regarding you. Rest assured. Jag bara hoppa fram lite grann. Okej, han är bara fortsätter att studera vidare med hur allting är ihopkopplat och allt sånt där. Please access delivery terminal for further information. Jag tänker typ, alltså, jag kanske vill... recycle cargo. Vi kan ju få material, alltså. Recycle. Det här är metall. Då kan jag använda det för att göra utrustning. Jag tänker typ att vi gör det. Vad är det här? Minus and better for use with a carbon. Jag tror det är det här man ska göra. Jag är inte säker om det är det här man ska göra med sin metall och allt sånt där, men... Cargo to recycle. Vi confirmar det här. Ska vi se, då kommer du återvinna de här grejerna. Så vi kan göra bygga grejer med det. Jag hoppas att det är det. Så då har jag i alla fall fattat någonting med det här spelet. Thank you. Okej. Okay. Ja, välkomna. You're welcome. Nu står det, nya material är nu tillgängliga vid det här centret. Resins och metals. Så det har ökat, som ni ser här. Och där nere står det hur mycket vi kan ha totalt. Och nu kan vi ta och göra lite utrustningar. Vi ska ta och göra skor, va? Det är det de vill. Bridges boots. Jag vill göra en sån sko. Eller, jag vill göra ett par. Så vi confirmar den. Vi gör det. Man behöver bara 8 stycken sådana här resins. Carry on back. Vi kanske ska byta skor. De jag har nu är 44... Eller, alltså... Ja, vi har ju redan ett par extra skor dessutom. Vi lägger på dem. Vi har 2 stycken extra skor nu på oss. Det borde inte vara några problem.
Men våra skor börjar, de är snart 50% vad ska man säga, använda. Jag tänker att vi gör lite såna här grejer, för jag har typ inga stegar kvar. Så vi gör typ 3 stegar och 3 såna här anchors. Jag vet inte, behöver vi en PCC till någonting? Vi har 2 stycken, då har vi 3 av varje. För vi har ändå tillräckligt med material och allt sånt där. Så det vi ska göra nu bara är att vi ska lasta på grejerna. Så vi tar så här auto-ranged. Så nu ska allting vara lastat på ett bra sätt. Och vi har ändå ganska mycket vikt över. Det känns ändå som att jag börjar lära mig spela lite grann. Okej, så det vi ska göra, just det, vi ska ta emot order. Vad är nästa order då? Från Benjamin Hancock. Collection, vi ska samla in kristaller. Vi kollar vad han har att säga. The area around that distro center has produced a significant quantity of chirocrystals. Matter of fact, that's where the chirelium used in your Cupid's internal circuitry came from. They have a range of applications, including equipment fabrication. Bottom line, they're a valuable resource and one you'll want to make the most of. I'll let Hartman explain in more detail, but chirocrystals don't exactly grow in trees. De vill att du ska samla in chirocrystals. If you see any deposits, you should go out of your way to gather them. Och de är sällsynta. Dooms are the only ones that can, provided they have the necessary equipment, that is. I'll see that it's added to your supplies for this order. Sam, it's Hartman. För tidigare har vi inte kunnat plocka dem där. Det var de vi försökte i något avsnitt sen. För något avsnitt sen. Heretofore unseen phenomena, but a new type of matter, chirelium. Okay. I say new, but it has doubtlessly existed since the dawn of. So Chirel är ett nytt sorts grundämne eller material. Dark matter and certain particles, ever present yet overlooked because we lacked the capacity to see it. Chirelium appears to be unbound by the som upptäcktes när jorden gick under. It can stop time or move contrary to it. On occasion, it even defies gravity. In practical terms, it can stop or even reverse time. Det kan stanna tiden. And causes objects to float. Och göra att grejer svävar. Det är därför grejer kan sväva, för det här materialet. The procurement of samples is vital to our ongoing research. Okej, så vi tar och accepterar den. Och så går vi vidare. Vi har gjort utrustningarna där, tror jag. Ja, vi fick en PCC, tror jag. Vi har en grenade här också. Sådär. Jag tror det var den som de pratade om tidigare. När de så här samlade in duschvatten eller någonting. Det är den granaten. Nej, okej. Okay. Det här var Crystal Collector. Jag tror det var en granat först. Men den här ska vi göra och samla in de här kristallerna med. Allow me to describe your quarry. Chiral crystals appear gold to the naked eye and are frequently found in formations resembling human handprints. Okej, de ser ut som handavtryck. And they are most commonly found in areas with high precipitation. Got all that? Rain, floating rocks, golden handprints. That's your trifecta. Look for these three things and you'll find the crystals. Nu glömde jag av de tre sakerna där. Men regn, handavtryck och flytande grejer och sånt där. Vi ska ha ett CG av Chiral Crystals. Jag är inte helt säker på vad det betyder. CG. Ett kilo är det ju inte. Men vi får se. Vi ska hämta sådana i alla fall. Och jag tror att det är typ ditåt. Ja, vänta. Måste vi gå in i BT-området då? Den här funkar inte än, va? Nej. Jag tänker, vad är det här? Left shoulder, en PCC är det. Det är också en PCC.
Vart var det man... Pyrocrystals are pretty small and can be difficult to spot with the naked eye. Ah, här kan vi ta och välja oss glasögon ju. Klart vi ska på dem. Snabba glajer. If you want to survey a wider area though, you might consider building a watchtower and relying on its sensors. Här finns ju. Här är en sån här. Ska vi plocka upp den här? Okej, så nu har vi 10. Aha, skulle vi inte samla in mer? Det var bara en. Vi samlade in 10 seger. Så vi kan scanna så här för att hitta. Men vi kan också bygga ett watchtower. Ah, vänta, vi ska dit. Ska vi dit bort? Jag måste kolla in kartan här. Vart är den vill vi ska? Distribution center. Nej, det är här, det är här vi ska lämna dem. Så vi har gjort det vi ska göra. Vi kan dra tillbaka. Det är ganska lätt. Men det man kan göra, om man inte bara... Om man typ inte hittar någon när man använder den här. Så kan man ta och göra ett sånt torn som vi byggde tidigare. För då ser man mer. Process is pretty simple though. Access the delivery terminal to drop off any pyrocrystals you're carrying. Okay. All clear. Well, go to the terminal now. Han sa att de var annorlunda än förr. Skulle man inte vara recycled material kanske? Chiral crystals. Det måste vara så här. Det här gjorde vi ju innan. Okej, vänta, vi kan göra så här. Cargo to recycle. Confirm. Jag hoppas vi gör rätt nu. Jo, det gör vi. Jag var tur vi gjorde det innan. Vi recyclade ju lite förut. För vi visste hur man skulle göra. Easy. Enklaste uppdraget hittills. Det var det faktiskt. Det gick snabbast. These crystals only form in places with elevated carillion levels. Which makes me wonder if expanding the network had something to do with it. Not a bad haul. Plenty enough for research. Vad är han pekar på? We'll take good care of it. Varsågod. Så vi klarar den. Enkelt. Delivery completed. Distance traveled. Hur långt gick vi? Vi gick typ inte... Var det verkligen... Gick vi verkligen så långt? 300 meter. 371 meter. Okej. Okay. Nej, vi fick bara ett A. Vi fick inte ett sånt awesome som vi brukar få. Container repair spray. Okej, vi fick någon spray. Och vi fick lite så här intervjuer om Carillium och sånt där. Alltså, om man är intresserad av det är det ju nice. Men jag kommer nog inte orka läsa allt det här just nu faktiskt. Och vi kan bygga en bro. Bridges har lagt till data för en ny struktur till min PCC. Den som man bygger med. Så vi kan ta och bygga en bro. Och det står också att vi kan använda såna här Chiral Crystals vid alla såna här olika faciliteter. Och det har ökat hur mycket vi kan ha, bla bla bla. Clay Materials. Ett nytt val har lagts till terminalerna. Excess Chiral Crystals can be deposited at any facility. They'll be added to the stores held on site. These local stores include materials that you can draw upon to fabricate equipment as needed. Ja, jag tror jag fattar det här. Eller jag tror jag har koll på de här grejerna. Jag vet inte om vi lyckades gå upp. Delivery volume gick upp. Lite levlar här. Oh, okej, nu är vi en skilled handler. Okej, så fortsätt kämpa för att bli mer igen. Känner du någonting? Jag menar. Oh, vi kan nu bära mer last. Så vi you can carry more cargo, stod det. Alltså vikten vi kan bära. Det är bra. Oh, vad får vi nu? Vad är det? Ah, den här sprayen. Container repair spray for patching up cargo containers. Good for dealing with timefall degradation and all that. Så jag kan använda den här. Ah, okej, okay, så om...
Så om typ min last blir så här skadad utav regnet, om det är mycket skadad, så kan jag ta och använda det här för att fixa det igen. Så det är nice. Tack så mycket för det. Alltså vi är så lastade, det är helt sjukt. There is a correlation between the Corellian levels and increased crystal formation. This may be the result. Ja, ja, nätverkets storlek. Jag ska samla in det, bla bla bla. Oh, eller vad heter han? Jag vet inte. Japp. Men det här är sånt, de säger typ sånt som man egentligen vet om. Can be broken down into components for R&D and other applications. Så allting är användbart på något sätt som man samlar in. Okej, vi tar någon ny. Vi har lite nya power supply, wind farm, construction bridge. Ska vi bygga en bro? Vi lyssnar på det här. Jag tänker vi kan testa, vi fick ju en bro precis. Vi behöver inte gå ut på ett jättestort uppdrag direkt. Vi köper den. Vi bygger den här bron sen bara. We've added a bridge schematic to your PCC. The first step is laying the foundation, after which you'll have to supply additional materials to finish the job. Once foundation is placed, add materials. Okay, so de har redan lagt foundation, tror jag. Take a stroll across one you built yourself, and I guarantee you'll be glad you made the effort. The foundation of a bridge. Once foundation is in place, add materials to level up the structure and complete the construction. When constructing a bridge, okej, okay, så vi behöver 800 metall. Give it a try. Ja, vi testar. Vi har ju redan en PCC, så det känns som vi inte behöver det. Jag tänker... Ja, vi får lite metall nu. Jag vill lasta på allting då. Confirmar. Okej, vi kollar om det här. Jag vet inte om vi har gjort tillräckligt rätt här nu. Jag tror det. Ser jobbigt ut så här. Ser jobbigt ut. Okej. Build a bridge at a designated construction site. Så de, jag tror att de har gjort en liten, de har lagt grunden för oss. Annars tror jag att de, kanske att man själva får lägga i grunden. Vi får se. Okay, Sam. Make your way to the designated construction area for the bridge. Där borta någonstans. The foundation should already be in place. Inga regn nu, det är bra. With your help, we'll have the thing finished in no time. Okej, okay, så det här är grunden. Access it to submit additional materials. Så de har redan lagt grunden lite grann. Annars får man nog göra det där själv. Jag vet inte exakt hur man gör det, men... Det lär vi väl få reda på. Så du kollar här nu. Det ska bli en bro över här, vilket väl jag antar är bra. Jag tror dessutom... För det var hit de ville att vi... De ville att vi skulle gå till någon wind farm. Jag tror det är typ här uppe. Så då är det bra att vi bygger en bro före det. Sam. Like you found the site. There should be a terminal nearby. Access it to submit additional materials. Okay, so man går till en sån här terminal. Search menu. Hur är det man oh, vi höll på dem där ner. Hur lägger man till material då? Det kommer bara upp structure menu. Här när man trodde att man hade koll på grejerna. Testa det igen. Vi testar att gå på igen.
Jag kanske måste lämna en massa likes först. Nej. Okej, jag var tvungen att hålla inne startknappen. Ah. Jag bara tryckte på den. Complete structure. Så man kan välja att reparera, man kan välja att ta bort och man kan välja att göra färdigt den. Så det man behöver då, eller det man väljer, är ju de metallerna jag har. Det lägger vi till. Och då har den tillräckligt. Då har den 800 av 800 som vi ser till höger. Så vi bara köper den. Jag behövde själv inte bygga den här priserna. Det är alltid skönt. Nice. Kolla vad vi gjorde. Vi klarade av att bygga en bro. Ja, han heter Die Hard Man, just det. Jag trodde jag sa fel innan. Kände mig jättelöjlig. Hur långt? Vi gick 200 meter för det här tydligen. Vi fick awesome i rating. Går vi upp någon? Går vi upp betyg? Delivery time? Nej. Hur får man upp i delivery time? Vi har noll i det. En i bridge link bara. Bravo, Sam. Bravo. That bridge should make life easier for a lot of people. För mig bland annat. You can be sure that every traveler and porter who passes that way will put it to good use. Keep an eye out for other spots that could do with another well-placed bridge. Okej, så då kan vi börja bygga broar nu. Vilket självklart är nice. Tänker, vi kan ju lika gärna gå och acceptera det här nya uppdraget som vi hade. Jag tror inte jag kommer spela färdigt ännu dock. Då kommer den här videon bli alldeles för lång. Vi får se vad det är för uppdraget. Men vi ska nog gå en liten längre bit. Men jag tänker, vi kan lika gärna gå och acceptera det. För man måste gå till en sån här terminal, eller? Det går inte att göra det på något annat sätt. Orders. Nej, här är bara såna här aktiva order. Här är det så här intervjuer. Ja, om man vill läsa, om ni vill läsa det här från Hartman kan ni pausa. Här står det Carillium. Det här är typ sånt de har sagt. De påverkas inte av tiden, Chiral Matter. Ja, vill ni läsa så är det bara pausa. Got a new order for you. Power supply unit. Vad är de vill höra? Now, you've done a fine job. Jag antar att, att vi ska dra igång elen där uppe. We'll need to generate more power. We'll have to make a few hops before we can link up the closest city too. Once this wind farm is part of the Chiral network, we'll be able to route the energy it generates through the beach. Unlike traditional transmission methods, nothing is lost. We can provide power to distant regions and utilize facilities there as electrical substations. You're to deliver a key component. Should be finished printing. Take it to the wind farm and get us in business. Okej, jag ska leverera något dit bara. Men jag vet inte om det är något folk där. Wind farm Jake Wind. Jo, det verkar som det är någon där. Vi accepterar. Okej, och det här är då att man kan välja vad man vill ha med sig. Jag tänker 3 steg, 3 climbing anchors. Vi har 4 PCC, det borde räcka. 2 repair spray också. Om det börjar regna. Kan man välja att bygga mer? Nej, det är det här vi kan välja på liksom. Det borde räcka. Här får vi den här power supply unit. Den väger 30 kilo. Okej, vänta. Vi kan få en PCC. Okej, vi kan få de här grejerna. Ja, men. Då är det klart vi ska liksom. Vänta lite här nu. Vi auto-arrangerar så att allting blir bra. Nu har vi med allting. Så vi fick lite grejer där också, vilket är självklart nice. Nu kan vi konfirma. Jag börjar lära mig menyerna här lite nu. Eller jag skulle inte säga att jag lärt mig ändå hur det funkar. Så det går snabbare.
Men nu ska vi bara leverera den här. Jag kan tänka mig att det kommer vara mycket utmaningar på vägen dit eller någonting, så jag vet. Men vi kör på, vi kör på. Det hade varit nice om vi hade kunnat starta igång den här motorcykeln. Men nu har jag glömt av vad det var de sa. Varför den inte funkar. Vart är vi ska? Vi ska dit upp. Vart är vi? Där är vi. Så vi kan gå över bron. Det var perfekt att vi gjorde den först. Weapons restrictions lifted. Ser det ut som det blir regn? Ja, lite. Och jag gillar inte... Nej, regnbåge. Det kan inte börja regna redan nu. Skojar du med mig? Ja, det är ju för sent. Det verkar inte vara så lång tid bort. Men det kommer säkert vara utomjordingar på vägen. Vi får kolla. Vi kanske levererar det här ändå. Jag gillar inte de där långa tentaklerna. Eller vad det nu är. Vi fick ett mail. Hur var det man öppnade mailen? Här. How's BB doing? Hoppas du lyckas undvika att den blir så här sjuk. How are your porter grades? Getting better and better. Maybe don't really care about that stuff. Well, in case you do, I thought I might give you a quick promise. Okej, så det här Bridges, det här företaget, eller vad man säger, amerikanska regeringen, har utvecklat ett system för att evaluate, för att, vad ska man säga, för att granska porters performance. And it's focused on five. Okej, det står lite om det här level-systemet. Men jag vet inte. You should prioritize cargo condition. Okej, så det står så här. Målet av allting är att få så höga betyg i allting. Alla de här, det finns så här hur... Men han säger att man borde fokusera på att lasten är i bra skick när man levererar den. Och man får mycket mer likes då. Vad det nu är, pengar typ. Står inget roligt. Det bara förklarade lite hur det funkar. Men jag tycker ändå att vi har börjat få koll på det. Vad är det här? There we go. Vi plockar upp en sån kristall. Kan vi skamma den här? Alltså det finns ju massa metaller och sånt, men... Plockar upp lite larver. Jag vill inte plocka upp för mycket grejer. Där. Jag vet inte vad det är som lyser där borta. Jag bara väntar på att det ska börja regna. Ah, jag ser inget. Lasten är i vägen. Ah, jag vet inte vad det är. Waystation. Det är ju dit vi ska. Det här är en pil. Vi ska hitåt. Vad likar vi? Än så länge inget regn. Det kan inte vara för långt dit, tänker jag. Vänta, det lät som att det började åska. Snälla, ingen åska. Jag glömmer av att använda den, jag borde använda den mer. För man kan se typ fiender och sånt här. Det är någon skylt där bara. Här är en till sån här. Nej, vad är det här för någonting? Det är typ... There we go.
Sandalweed. Ah, man kan göra så här skor av det här. Här är någon borttappad last. Hur mycket väger det? Inte för mycket. Här är en sån där postbox, jag tänker att vi behöver inte använda den. Vi kör på bara. Hur långt kan det vara kvar? Vart är det? Oh, det är en bit kvar. 600 meter, vi ska igenom någon skog. Ah. There we go. Ja, vi kör bara, vi kör bara. Oh nej, det svävar grejer här. Vänta, börjar det regna. Strong wind will make movement tricky. Ah, det blåser massa. Så det blir svårare att röra sig. Där borta är som kristall. De sa ju att det var värt att hämta den, så tänkte vi kan ta och göra den. Det är några typ drycker där borta. Jag skiter i det där. Jag vill inte plocka upp för mycket grejer nu. Det är svårt att röra sig som det. Nej, nu börjar det regna. Det börjar regna. Okej, det står att jag ska röra mig till stället där det inte är regn så snabbt som möjligt. Skynda! Ja, här är en skylt för regn. Tack så mycket. Varför kunde jag inte plocka upp? Det var någonting där. Kunde vi plocka upp det? Okej, nu är vi inte uppkopplade till det här nätverket längre. Här är storm, här är typ full storm. Åh, det blåser mycket. Okej, man kan ändra sida så här. För jag undrar, vi behöver typ pissa snart alltså. Men jag tänker att vi... Den här stängen. Det var där vi ska. Det är dit vi ska. Är det säkert går? Det känns inte som en säker väg. Och jag fattar varför den kallas Wind Farm nu. Oh, det var inte meningen att svänga sådär. Åh, oh, vi kommer ju garanterat ramla här på de här stenarna. Det här är ju den farligaste resan vi gjort hittills. Oh my god. Sett till miljö i alla fall. Alltså, too far from Fargo. Nu är jag för långt bort från någonting, tydligen. Jag tror det var det vi lämnade innan. I det här mulelägret. Vart är vi ska? Nej, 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 nej. Ramla inte, ramla inte, ramla inte, du. Det är dit vi ska. Bara 300 meter. Hur kommer vi ner härifrån då? Vänta, va? Åh nej. Det här lät inte bra. Vad var det som hände? Jag gillar inte det där. Nej. Nej.
Nej, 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 nej. Sluta med det här. Vad hände? Vad i hela friden hände? Vår stämmen är typ nästan slut. Jag tänker vi behöver typ dricka någon sån där. Jag är inte säker på om jag gillar det där. Ja, alltså jag har typ inte... Jag skiter i att plocka upp den där, för jag kommer inte kunna gå om jag ska bära allting. Vänta, vi sätter ut en till sån här marker. Okej. Nu ser jag dem. Nu ser jag dem. Jo, tack. Tack så mycket. Ja, där var det. Ja, men det här är lugnt. Okej, någonting blev förstört av vår last. En rackare framför mig. De låter jätteäckligt. Vi smyger förbi den här. Tjena! Okej, vi behöver bara samla oss lite, så kan vi ta och hålla andan. Smyga vidare. Smyga vidare. Smyga vidare. Jag antar att det är någon... Nej. Det är lugnt. Dit den kollar, där tror jag att det är. Så det är lugnt. Vi klarade av det. Inga problem för oss. Om det nu inte är några fler. Där borta är ju läget. Åh, våra grejer är typ förstörda också. Vi har varit länge i regnet nu. Vart är de? Oh! Där. Där. Oh, men du skojar, jag trodde vi var förbi dem. Det är hur många som helst här nu. Det är seriöst hur många som helst. Klarar det bra dock. Vi smyger förbi dem. Vi har egentligen bara blivit så här fångade en gång. Och det var när jag tryckte på fel knapp. Så att han började ropa. Han bara ropade. Här är jag. Annars har vi klarat det bra. Vi håller andan lite här nu. Men jag tror vi har klarat det nu. Vi ska plocka en sån här. Jag tror det är lugnt nu. Jajamän.
Oh, oh, ramla inte här nu. Ramla inte här nu. Nah, is we clear all that. Death Stranding's to blame for all of this. The Gazers, the fall of America, everything. It warped the world beyond recognition. Humanity had to scramble like attack for our snubba galleon. But there's nowhere else to go. There's no future living like this. Nej, det är verkligen inte. If we're to survive, we need to find another way. A way to overcome the BTs, the Death Stranding, the whole damn mess. Mm. Jag håller med honom. Vi måste komma på ett sätt och liksom få bort BTs. Vi completar den här. Okej, vi completar. Jag vet inte hur skadat det blev nu, men kolla. Det var någonting vi hade som blev förstört. Hoppas det inte blir allt för förstört bara. Tack. With this unit, we should be able to power the distro center via the chiral net. Okej. Okay. Here's hoping the UCA can put our like. Mind if I have a look? Ja, men kolla bara, det är lugnt. Incredible. How did you get this here? You fly? Jag gick. Jag är Jake Wind, Wind Farm. Ah, han heter Jake Wind. Oh, den tog ingen skada. Nice. New delivery route. Vänta, okej, okay, så vi tog en ny snabbare väg till den än vad som var tänkt. Gissar jag. Då borde vi gå upp. Man kan tycka vi borde gå upp i delivery time. Men jag vet inte hur de räknar riktigt. Här. Vi kan ta upp i level. Okej, okay, vi ska connecta dem här nu bara. Det känns ändå som vi kommit en någorlunda liksom bit. Det är ett framsteg känns det som. Snabba glajer. Boom. Kommer lite. Boom. Ja. Sådär. Eastern, då har vi kopplat ihop dem. Network bandwidth is a limited resource and every structure you build consumes it. However, as you increase your connection. Okej, så det är så här, man kan bygga begränsat antal grejer, typ begränsat antal broar, men ju mer man låser upp, desto mer kan man bygga. Det var det de sa där. Och kolla, vi har gått jättelångt från vi var inte riktigt i New York, men vi har kommit en bit nu. Mm. Okej, nu kan man använda en PCC för att bygga generatorer. Varför nu? Om vi nu skulle behöva det. Supply request, bridge links. Okej. Okay. Så vi kan så här ta emot. Jag vet inte, det finns grejer vi kan fixa. Vi kan fixa mer grejer. Helt enkelt. About time we did our part. You know, I heard the rest of your team makes what you're doing all the more incredible. Your one-man expedition. It was her that put us in charge. I was with the group bringing up the rear while I'm leaving. Ah, det hade varit med systern. I've never met her. Nej, okay, det hade varit alls. When you see her, feel free to... Du, jag kommer inte säga någonting tills man. Got a moment? It seems you were on to... Någonting med min bror. An aerosolized sample of your blood in BT territory, we observed reduced activity. While this is hardly definitive as we have no other repatriates, to whom we can turn for additional testing. It does suggest that the bodily fluids of repatriates are repellent to BTs. Okay, so BTs. Mama had the idea of developing a weapon to test this theory. The prototype should be ready soon. Ah, okay, so det verkar som att vårt blod gör att BTs typ stöts iväg lite grann och nu har de på att bygga ett vapen. We almost got the whole region on the chiral network. All that's left is Port Knot City. Return to Capital Knot City so you can pick up relief supplies for Port Knot. By the time you arrive, one other thing. It's not very often porters get out to that wind farm. While you're there, you should pick up any outstanding orders. Okay, so we can... No sense coming all the way back here empty-handed if there's work to be done. Have a look at that delivery. Okej, okay, vi ska kolla om det finns mer jobb här, för det är inte så ofta man kommer hit, så då kan man lika gärna göra det när man är här. Nu kommer jag nog inte göra det, men vi kan bara ta och kolla. Orders. Okej, okay, det finns här standard orders nu. You're cleared to take off. While they're not as high priority as the ones specifically assigned to you. If you're already heading a certain way and
Så det är lite såhär typ sidouppdrag. Gissar jag på. Så det, och det är såhär standardorder. Ja, bla bla bla. Jag vet inte om jag kommer göra det här. Det verkar vara tungt. De vill att vi ska leverera grejer. Men det kan vi ta och fixa i annat avsnitt. Nu vill de att vi ska lämna det här. Resins Delivery Distribution. Okej, så det kan vi i alla fall ta och göra sen. Men jag tänker att vi tar och avbryter här. Hoppas jag tyckte om videon lite grann. Vi kan ta och kolla här. Vi kan ta och göra en PC också. En generator. Ah, man kan ladda bilar och sånt med. Så vi kan ladda motorcykel. By way of reward, generators recharge the batteries of... That includes machines. Nice. Då kan vi börja använda cykeln. Motorcykeln. Ah, ja, men vi tar avslut där. Hoppas du tyckte om videon lite grann. Den blev ganska lång. Droppa en like, prenumerera om du inte redan gör det. För mer syns vi snart igen med en ny video. Ni är bäst. Ah,